Då har vi en som påstår att de här båda rätta linjerna har samma K och M-värden. Har han rätt eller inte? Så Då får vi plocka fram K och M-värden här. då. Vi börjar med den här första linjen. 0,75X plus 0,5 Vi har ju det här Kx plus M. Y är lika med det. Så k-värdet är ju siffran före xet, alltså 0,75 och m-värdet det är det som inte innehåller något x, alltså 0,5. Så där har jag k-värdet och m-värdet. Sen ska jag skriva om den andra räta linjen då y är lika med 3x plus 2 dividerat med 4. Och hur kan jag skriva om det här då? Ja, då har vi Våran bråkräkning som vi kan gå tillbaka till. Om jag till exempel har en sjundedel adderat med tre stycken sjunde delar Så kan jag skriva det här som 1 adderat med 3 här uppe i täljaren. Dividerat med 7 och 1 plus 3 blir fyra stycken sjunde delar. Men eftersom att jag kan gå då från vänster till höger så kan jag ju också gå från det här. Dit. Och särskriva det här. Bråket, sådär. Så det här bråktalet eller det här rationella uttrycket som det här egentligen är då, kan jag då dela upp så att jag får y är lika med då 3x dividerat med 4 adderat med nästa term dividerat med 4. 2 dividerat med 4. Hade det varit någon fler term här uppe i täljaren så hade det blivit nästa term delat med 4 också. Så. Och 3 delat med 4 är 0,75 så jag får här 0,75x plus 2 genom 4 är 0,5 så k värdet här är 0,75 och m värdet är 0,5 även här. Så svar... Ja, han har rätt. Se ovan Så för motivering